Dagens svenska fotbollspublik håller absolut toppklass. Det reser till och med fotbollsturister från andra länder till de allsvenska arenorna för att på plats uppleva stämningen och sångerna. Men så har det absolut inte alltid varit. Sverige spelade sin allra första landskamp i fotboll 1908 mot Norge i Göteborg. Men de man verkligen ville möta, det var de där borta, danskarna. Sverige bad flera gånger att få möta Danmark, men de sa nej. De tyckte helt enkelt att det var poänglöst att möta detta usla Sverige. 1913 sa dock danskarna ja, med förödande resultat för Sverige. 18-0 i två landskamper. Det var här, på stadion i Stockholm 1916, som svenskarna tog till ett hemligt vapen för att äntligen kunna betvinga danskarna i fotboll. Det organiserade hejandet. I Sverige stötte man på fenomenet första gången här på olympiaden 1912, när amerikanska friidrottare hade med sig kompisar som från läktarna skrek "Ra-ra-ray, USA! Ra-ra-ray, USA!" Det här slog an i Sverige, och redan samma år hade Djurgården ett litet hejarlag i fotboll. Ändå var det först då 1916 och inför Danmarks matchen som man tog tag i det här på allvar, och stadionledningen organiserade och utlyste en pristävlan om den perfekta hejaramsan inför matchen mot Danmark. Vinnaramsan: "Heja grabbar, friskt humör! Det är det som susen gör! Heja, heja, heja!" Efterhand skrev han om det här till "Heja Sverige, friskt humör", avslutade med "Sverige, Sverige, Sverige". Och Sverige vann denna match 4-0, första seger mot Danmark. Och efterhand så blev det här med organiserat hejande på idrottsevenemang lika förknippat med Sverige som i princip smörgåsbordet och säkerhetständstickorna. Det var här på Nya Ullevi i Göteborg som det organiserade hejandet nådde sin absoluta kulmen. Och det här var i samband med VM-semifinalen 1958, Sverige-Västtyskland. Vad som då skedde var att arrangörerna hade hyrt in, lejt in två stycken hejarklacksledare här på inneplan som manade på publiken i väldiga bifall. Och det sades då att det hade aldrig hejat så här högt någonsin i Sverige fram till dess. Och Sverige vann matchen, och efteråt handlade debatten väldigt mycket om just det här organiserande hejandet. Tyskarna var minst sagt förbannade, och inte minst pressen där med Bildzeitung i spetsen skrev att det hade varit ett dårhus. Och debatten handlade om att det här egentligen var osportsligt. Så att vad som sker efter den här matchen är att inför VM-finalen så kommer tyskarna in med en protest till FIFA. Undrar om Sverige verkligen fick hålla på med det här, och FIFA säger faktiskt nej, detta var icke-sportsligt. Så i samband med finalen på Råsunda då, så fick man inte i Sverige då heja organiserat från inneplan, utan det fick mer ske lite då spontant på läktarplats. Även de svenska klubbarna kom att haka på detta med det organiserade hejandet. Många ramsor blev nästan komiska i sin gentlemannamässighet. Min personliga favorit är IFK Göteborgs: "Heja domaren, han är bra! Såna ska vi alltid ha! Heja, heja, heja!" Den stora publika innovationen i svensk fotboll efter det organiserade hejandet blev att fansen började sjunga. Premiären skedde här på restaurang Kvarnen, där ett gäng hammarbyare samlades hösten 1970 mitt på Södermalm i Stockholm och tränade sina ramsor, sina sånger. Där publiken själv först började sjunga var i England, i Liverpool, i Beatles-erans Liverpool tidigt 60-tal, på The Kop, den stora ståplatsläktaren i Liverpool. 1969 beslutade man i Sverige att sända tipsextra matcher från de engelska arenorna. Och då fick man ju höra den här sången rätt in i de svenska tv-rutorna. Numera sjungs det överallt på de svenska fotbollsarenorna. En stor svensk fotbollsmatch innehåller idag, kan man säga, tre stycken läktarelement. Dels sången och dels det organiserade hejandet som faktiskt lever kvar, om än mer sporadiskt. Det tredje läktarelementet är tifot. Det vill säga det konstnärliga koreografier man gör ofta från ståplats med färger, med banderoller, med konfetti, med halsdukar. Man brukar säga att det svenska samhället är väl organiserat, och man kan lugnt säga detsamma om de svenska fotbollsläktarna. Det håller mycket hög internationell klass.